Idag ska jag på teater och står faktiskt här med en av skådespelarna. Så, hur förbereder du dig för den här rollen? I den här programserien kommer vi att ta reda på det som händer just nu på den svenska nya scenen. Allt från konserter och festivaler till teater och shower. Vi kommer träffa aktuella skådisar, artister och komiker. Stjärnorna helt enkelt. Vi är på Orionteatern i Stockholm, som från utsidan ser ut som en helt vanlig teater, men som egentligen är mer som en magisk liten värld. Förutom teatersällskapet så finns det ett stall här med hästar, hundar och en åsna. Alla repeterar inför föreställningen Venus som har premiär i mitten av mars. Det är cirkus, det är dans, det är teater, det är mimteckenspråk. Ja, vi har döva skådespelare med som kommer från Stockholms dramatiska högskola. De spelar ju med tecken. Mm. Och vi har dansare med, vi har cirkusartister med, vi har skådespelare med. Och djur. Vi har, djur? Ja, vi har 8 hästar och 8 hundar och en åsna. Så här står vi och värmer upp. Hur länge brukar du värma upp innan en föreställning? 2 timmar gärna. Och du gör sådana här grejer? Ja, nu jobbar vi ju i sand här. Och då är det extra viktigt att värma upp fötterna till exempel. Jag börjar gärna från magen liksom och värmer upp utåt. Så. Hur är det då att ha en åsna eller en häst som skådespelarkollega? Ja, jag tycker att det är väldigt spännande. Vi kommunicerar på olika sätt, ibland inte alls. Men förhoppningsvis så får man en känsla av att man kommer ganska nära. Men så var det likadant med en ponny som jag jobbar med. Att han var väldigt sådär stingslig och sen så blir man lite kompisar och sådär. Ja, det har funnits en get också som har varit fantastisk. Och själv är jag Louis de Lundell. Jag är Louis de Lundell. Ledare för teatersällskapet de Lundell. Ledare över teatergruppen de Lundell. Vi uppträder 2 gånger i veckan på Bollhuset i Stockholm. Och däremellan på Riksdal och Drottningholm. Vi uppträder 2 gånger i veckan. Bollhavet. Men alltså, okej att regissera diva till skådespelare, men hur regisserar man djur? Fina med djuren är ju att de gör alltid lite som de själva vill. Och det höjer liksom temperaturen på allt det andra. Men har ni varit med om någonting när djuren har gjort något oväntat? Ja, men det är så varje gång egentligen. Små variationer, och det är liksom deras natur. Och de är ju fantastiska skådespelare som då improviserar. De rider ut ur en port i galopp. Mm. Och den porten är väldigt låg. Så vi fick mäta hur höga kunde perukerna vara. Och att de kunde liksom böja sig lagom mycket utan att det skulle bli farligt. Ja, alltså det där var ju helt fantastiskt. Det var typ som att komma in i en magisk sagovärld. Och nu ska jag ut i den grå verkligheten. Känns det kul. Vi ses! Snälla, du kan du bara
stoppa in mig, stoppa in mig bara en liten stund till.